Hallå där Mappen och välkommen till Majera kan man säga. Majera är i 1.4.0 och den är i vanilla, alltså den har inga plugins längre. Och det kommer bara vara så ett tag, men tills de har uppgraderat alla plugins och sånt. Men jag tänkte bara prata lite om den här veckan och sånt. Ja. Så det kommer bli lite brist med videos för jag ska åka till Göteborg och träffa några. Men sen ska pratar, eller många skriver om GameX och sånt. Läser om någon svär i den här. Men jag vet inte det. Om någon svär i chatten menar. Så jag kommer åka på, kanske på GameX för er som undrar. Och hur känner ni igen mig? Ja, det är en bra fråga. Men jag har bilder på mig på Twitter och sånt, men det spelar ingen roll. Jag kanske kommer gå på GameX troligen. Jag kommer gå med Krester då, om ni vet vem det är. Sen ska jag åka till Borg som jag berättat. Så det kommer bli helt enkelt videobrist. Och jag kanske kommer spela in lite Techit eller något sånt och bara lägga upp under veckan. Men annars det kommer inte bli så mycket. Det kan bli livestreams, men jag får fortfarande 50 limit kommer jag på. Och då kanske jag ska ta och livestreama på Twitch. Så om jag livestreamar kommer det komma upp en video, så här liten spontan video kan man väl säga, som står livestream, och då kan ni vara med. Eller då kan ni titta på den om ni vill. Annars kommer det inte bli så mycket videos under den här veckan. Så ha det bra. Vi ses väl i något take it avsnitt, livestreams. Vi får väl se, kanske på GameX om ni har tur. Ha det bra, hejdå.